Hej Jönköpings litteraturhus. Jag heter Peter Nyberg och jag ska läsa dagens dikt. Den kommer från samlingen Palliativ vård som gavs ut 2016 av Magnus Gren förlag. Dikten heter Fotografier. Pappa står vid planet på Nya Guinea i sin vapenrock. Han ler, vinkar. Solen faller över honom. Bredvid sitter en flicka på en gunga, bakåtlutad med benen rakt ut. Kjolen fladdrar. Bakom fotografierna ett glas vatten. Pappa står också bredvid sjuksängen, skjortan vit med ett svart streck över magen. Mamma sy är grönaktig. Det är snart dags. De 9 timmarna är över. Snart. Ett kors slår ut från huvudet. Han lyfter glaset, suger i sig vattnet. Snart dags. Hennes älskare från gymnasiet föll i ett duschrum för många år sedan. Hans hjärta är en klump kött. Något slocknade inom henne. Snart dags. Ett kors förtonar långsamt. Dags. Han reser sig, tar hennes hand. Även hon förtonar. Dold bakom mannen och flickan, en ung kvinna med sitt barn tätt mot bröstet. Hennes hand skyddande över det hårlösa huvudet.